När jag var sex år skulle jag vara skådespelare i en film. Det var en beställningsfilm för stans tidning som skulle visa hur en tidning kommer till. Min far hade idén att filmen skulle skildra en bilolycka– –som sen blir första nyheten i lokaltidningen. Min far var egentligen bagare, men han var också fotograf på fritiden. Uppenbarligen en bra son eftersom han nu skulle svara för filmfotot– –i den film där jag skulle spela grabben– som blir överkörd av en bil. Min far sa att det var på låtsas. Men jag var ändå rädd för att bli överkörd. Jag skulle ju plattas till helt av den tunga och fula bilen, tänkte jag. Tänk om jag inte överlevde? Ändå gick jag med på att bli överkörd. Varför underkastar vi oss? Ja, varför underkastar vi oss? Varje människa har idag flera hundra kemikalier i sitt blod. De ska inte vara där. Jag bestämmer mig för att ta reda på vilka dessa kemikalier är och vad de gör med oss. Vi sitter på en tickande bomb. Sen andra världskriget har mänsklighetens användning av kemikalier fullkomligt exploderat. Från en miljon ton per år då, till 500 miljoner ton nu. Kemikalieindustrin är den bransch i världen som växer allra snabbast. För närvarande omsätter Den cirka 10 av den globala ekonomin. Det handlar om 100 000 kemikalier som vi människor har hittat på. Jag vänder mig till professor Åke Bergman på Stockholms universitet som är en respekterad forskare världen över och ber honom om hjälp att analysera vad jag har i mitt blod. Resultatet av proverna dröjer flera veckor och jag oroar mig för vad de kommer att visa. Jag vet att Margot Wallström gjorde en liknande undersökning för några år sedan. Jag söker upp henne i Bryssel. Hur reagerade hon? Jag tänkte omedelbart på mina söner och på amningen. Att jag har ammat dem under väldigt lång tid. För jag visste ju då att det här är kemiska substanser som förs över via amning. Så att inte så mycket för min egen del som att jag tänkte att det här är inte den första gåva man vill ge till sina barn. Ja, tjena Stefan, Jag är Åke Bergman på Miljökemi. Eh, dina dina provsvar har kommit nu. Jag har ett kuvert i handen här. Och, eh, både från Lund och i, från Lidköping. Så att, eh, när, eh, när kan du vara här? Kemister arbetar väldigt hårt för att skapa nya produkter och very är väldigt bra på det. Det har aldrig varit deras ansvar Is the product, is the, the molecule I've just designed likely to be toxic? They don't do that. That's not been viewed as their work. So what happens? They, f they invent a new molecule. A manufacturer realizes, oh, that's a neat molecule. I can use it to make something really valuable. It goes into the marketplace. It expands in the marketplace. It becomes highly valuable. Lots of money starts to be made off of it. And 10 years later, some toxicologist says, hmm. It's in our bodies. What might it be doing? So there's this time gap between invention and taking it to market and beginning the toxicological tests, which inevitably leads to a battle. It's a battle between the people who are making money off of it, who say, oh, we've been using it for 10 years and we've never seen a problem, and the scientists who begin to ask the right questions because some of these questions are quite complex. Society had an, an impression in the past. That we didn't need to worry about chemicals and nature would take care of it. If you threw the chemicals on the ground, the sun would break them down, or the bacteria would break them down, or they would become dilute in the water and not dangerous. And we didn't know that that was not always the case. What's new about these chemicals is they are. Um, not known to us. In other words, they come in under the radar, <laughs> if you will, uh, and uh, enter our bodies uh, subversively uh, without our knowledge. Uh, and so uh, this makes a problem for the study of these chemicals because you cannot ask. You could ask somebody, Did you smoke? Did you take a, uh, this and this and this? But you can't ask, uh, Did you. Take that light because you don't know. So um, I think the attack that we're under is um, is a silent uh, entrance of large numbers of chemicals into our bodies uh, at levels that we don't know and whose effects we don't know. So it's a very uh, kind of scary experiment that we're part of. I think. Vad är det som har hänt i vår miljö under de sista decennierna? Alltså under mitt liv, jag är född i slutet på 50-talet, vad är det som har hänt då? En sak som verkligen har hänt då, det är att vi har introducerat oändligt många kemikalier i miljön som aldrig har funnits där tidigare. Så det finns så många frågor som du måste tänka på innan du släpper en kemikalie och vi gör inte det jobbet. Och jag tror att det är väldigt dåligt because ultimately it will hurt us. Hur många olika kemikalier har ni hittat i mitt blod? Ja, det, det är ett sjuttiotal ämnen och då har vi ändå inte pressat så hårt som vi kan göra. Vi kunde säkert komma upp i ett par hundra substanser. Uh -huh. ja, vi har hittat tungmetaller, det är kvicksilver som är förhöjt i dig och så har vi kadmiumhalter som är vanliga, kan man säga. Sen så har vi tittat på gamla bekämpningsmedel. Det är PCB och DDT bland annat. Eh, som har funnits eh, sedan lång tid tillbaka. Men PCB och DDT, det är väl förbjudet sedan länge? Ja, visst är det det. Är sedan början på 70-talet. Men eh, det finns två begrepp. Det ena är att eh, ämnena är persistenta. Och det är just vad de här är. Det är att de är, stannar kvar i, i naturen väldigt länge. De bryts inte ner, förändras inte eller förändras väldigt lite. Och det andra begreppet är, är att de är, kan bioackumuleras, de tas upp i kroppen. Och du har säkert fått de här från fisk och, och föda som, som du äter då, i första hand. Så de två begreppen är, är centrala här. Samtidigt ska man veta att vi har en oerhörd massa ämnen som, som kan ha effekt. Och det kan vara kroppsägna naturliga ämnen. Och det kan vara icke-naturliga ämnen, av människan framställda ämnen. Och där har vi ju en, en uppsjö av, av kemikalier som eh, eh, drivmedel, oljeprodukter, färger, eh, kosmetika, läkemedel, bekämpningsmedel, eh, mjukgörare, eh, flamskyddsmedel, ja många, många fler. Vi vet väldigt mycket om några hundra ämnen där lampan, gatlyktan så att säga, är på. Men i största allmänhet så har vi väldigt bristande kunskaper. 20 procent, ett, ett av fem, finns det inga data alls om hälso och miljöeffekter. Och det är högvolymämnena, det är, det är de här riktigt stora. Långt över 10 50, 100 000 ton per år. Så Där är ju ett enormt hav av okunnighet. De gamla bekämpningsmedlen, som PCB och DDT har jag tydligen fått i mig via mat och dryck. Men det finns ju så många nya. Det här är Arne Andersson på Livsmedelsverket som hela sitt liv har letat efter rester av bekämpningsmedel i vår föda. I mer än 40 år, 1967 eller möjligen 1968 då startade min bana med att leta efter bekämpningsmedelsrester. Vi hade en metod som klarade ungefär 30 ämnen. Sökspektrat idag är närmare 400 substanser. Om vi tittar på frukt och grönsaker sammantaget så kan vi säga att vi hittar rester i ungefär två tredjedelar av proven. Svenska och importerade tillsammans. Arne har hittat 12 olika bekämpningsmedel i en enda tomat och i chilipeppar inte mindre än 29. I 87 av alla äpplen fanns rester av flera olika bekämpningsmedel. Problemet med pesticiden är säkert Dass äh, mittlerweile verschiedene Mixturen angewendet werden. Es ist häufig nicht nur ein Pestizid, was gefunden wird, sondern es sind äh, mehrere Pestizide. Wir können in manchen, auch bei Weinblättern zum Beispiel, können wir bis zu 17, 20 Pestiziden haben. Und die Frage ist natürlich, wie ist es hier mit der Beurteilung? Was ist der Grund dafür? We were surprised even to see banned pesticides in the food that we can buy at my grocery store. Jag såg det också på Men här stapeln, vad är det för någonting? Det är en av substanserna i PVD, ett flamskyddsmedel. Här är en substans. Och just i dig här så är halten högre, betydligt högre än i europeer generellt. Mm -hmm. Faktiskt. Flamskyddsmedel, vad används de till? Då? Ja, ämnen som finns i byggmaterial, i textilier, elektronik för att skydda mot brand. Ämnena, gruppen här, de påminner väldigt mycket om PCB. Alltså Bioackumulerande, persistenta ämnen, de kommer att finnas kvar under lång tid framöver. Sen det är det stora mängder som de här har tillverkats i. Vi pratar om en, en 70 000 ton ungefär per år under ett långt antal år. Av professor Jones i Uppsala får jag veta att man har hittat flamskyddsmedel i innekatter. Ja, katterna lever ju som alla vet lite annorlunda än andra djur genom att de då regelbundet slickar sin päls. De tvättar sig flera gånger om dagen. Och har man då en katt som är exponerad i innemiljön för den här typen av ämnen som finns då i möbler och mattor och på andra ställen, så får man ju i sig det om man slickar pälsen. Och det blir lite grann i analogi med hur små barn lever inomhus, när de då slickar och stoppar saker i munnen och på det viset kan få i sig det som finns i form av förorenat damm. Tittar vi sedan på barn så kan det vara ännu högre halter. Amerikanska barn har eh, generellt högre halter men de allra minsta har högre halter än eh, sina mammor till och med. Ja, anledningen till att vi har tittat på prover just från katter är att katter sedan slutet på 70-talet början på 80-talet drabbas av giftstruma. Och för ungefär två år sen kom det då en undersökning i USA som pekade ut bromerade flamskyddsmedel som orsaken till den här sjukdomen. Men här är det ju en jättehög stapel. Vad är det för slags kemikalie? Ja, det, det här är DDE och det är alldeles riktigt. Det här är den högsta eh, stapeln du har. Och, och Det här är en nedbrytningsprodukt av DDT, Jag kan se DDT bredvid som är betydligt lägre. visar att du har varit utsatt för DDT men du får framförallt DDE i dig via fisk och annat. Och eh, ja, Egentligen ska vi prata med Ingvar Brandt i Uppsala om Han vet mycket mer om det. När vi tittar på, di, på din dina värden här slås sig av att, att du har väldigt höga halter av DDE som ju är en gammal DDT-nedbrytningsprodukt. Att du har så mycket av den är ju bara ett uttryck för att den är kolossalt stabil. Den går som en målsökande robot till binjuren, alltså det lilla organ som producerar vårt stresshormon kortisol. Och, och genom att den ansamlas där så får man en väldigt hög dos på platsen den kommer att brytas ner där och under den nedbrytningen så bildas det en, en mycket aggressiv nedbrytningsprodukt som kommer att attackera binjurecellerna och helt enkelt ta koll på dem, att, att döda dem eller att få dem att, att generera. Och vad betyder då det? Ja, det betyder att just de cellerna som har den här förmågan, det är de celler som bildar stresshormonet kortisol. Och en konsekvens kommer alltså att bli att, att Kroppens förmåga att producera sol kommer att, att minska. Det, det är oväntat och, och skrämmande kan man säga att det dyker upp på det sättet. Vi har inte kunnat förutsäga det. Det är ju så att varje kemikalie får man nästan betrakta som en individ. Och, och Poängen är lite grann att det går inte att räkna ut i förväg hur en substans kommer att, att fungera. När Gregor Samsa vaknade en morgon ur sina oroliga drömmar fann han sig liggande i sängen förvandlad till en jättelik insekt. Han låg på rygg, den var hård som pansar. Och När han lyfte en aning på huvudet fick han se sin välvda, bruna mage randad av bågformiga, hårda valkar. Täcket som nätt och kvar låg kvar ovanpå honom var på väg att glida ner helt. Och hållet. Hans många ben, ynkligt tunna i jämförelse med hur stor han var i övrigt, flimrade hjälplöst framför ögonen på honom. Vad har hänt med mig? tänkte han. Det var ingen dröm. Det är min kompis Eva. Eva Röse. Det är när jag ser henne i en film som jag kommer att tänka på att det var länge sedan vi pratades vid. Jag kanske kan få henne att ställa upp och få sitt blod under sig. Hon är ju mer än 30 år yngre än mig. Hon kan ju inte ha hunnit samla på sig så många kemikalier. När vi ses får jag reda på att hon är med barn igen. Att jag ska få ett barn till, det är för mig helt ofattbart. Jag ser jag är ju inte dum i huvudet, jag ser ju att jag har en mage, men... Det är lite svårt att greppa, på något sätt, att... Eh, det ska komma en till, att jag ska, sitta med, att jag ska bli någon, någons mamma en gång till. Jag tycker det är helt vidunderligt, faktiskt, och märkligt. Det är Eva vill gärna vara med. Bra. Då kan ju vi jämföra våra värden. Ja, också med Margots. Ja. ja. Sparkar direkt här. Och har mer att berätta för mig. Han har hittat något som heter Eftalater och som jag tydligen har en hel del av. Eftalater är också en grupp som vi har letat. Efter Efterlater är mjukgörare i plast, PVC bland annat. Men förekommer på en del andra ställen också, kosmetika till exempel. Den kan finnas i golvmaterial i våra bostäder och kontor. Den kan finnas på väggar. Den finns i leksaker till barn. Den finns i rengöringsmedel, kosmetika, hårvårdsprodukter mot 40 procent av massen av ett stycke leksaker kan vara de här stoffer. Ähm, man använder de i PVC-produkter, PVC, PVC äh, är den plast som man länge har använt till av, men det är hårt som sten om man inte kommer något i det. Så man kommer alltså efter i det, ähm, för att det ska bli blött och barnen inte slår sig på det och skär sig på det. Och allt men de är inte bundna i det. De sitter fullständigt lösa i det, så att äh, det legetöj, som ligger på barnavärlden, så att den med de här stoffer, varje gång barnen rör vid det. Man, man, blir fingrarna lite fittade. Föräldrarna kan själv märka det. Ta ett stycke nejlikor i handen och ned lite på det och så märka på fingrarna bakom. Om de är fettade, fedtet, så är det nog de här stoffer i den. Men det försvinner hurtigt fra hud. Inte för att det fördampar, men för att det i er. Och Det vill säga, varje gång barnen rör vid det här så blir de utsatta för det och, de får, och det är i stora mängder de kan få in i sig. Vi är alla exponerade hela tiden. Och mer och mer data tyder på att de riktigt små de är mycket mer exponerade. Och de för tidigt födda, de är extremt mycket exponerade därför att de omges av utrustning för att hålla liv i de här små som kan innehålla mycket av de här kemikalierna. Så att vi, Det verkar som att vi kanske exponerar de, den känsligaste delen av populationen högst. Alltså. Det, det har gjorts en undersökning i Danmark där man har undersökt luftkvaliteten i hemmet

Det är där barnen ligger och sover. De var bäddat att dem ut i verkstaden och De huvudsakliga fynden, och som har blivit mest diskuterade, det är ju att vi hittade att ju mera av de här efterlaterna man hade i sitt sovrumsdamm, ju mera besvär hade man av allergisk art. Och sen så hittade vi ett fynd att ju mera PVC de hade som golvmaterial i sin bostad när de var små, alltså fem år tidigare, ju mer autism hade de i det här tillfället. Och Det är ju heller inget bevis för någonting egentligen, mer än att det är en association som liknar den som vi såg för astma allergi. Problemet är att många av de här stoffen är ju kosmetik. Och Det man smörjer på huden, det blir upptaget genom huden. Inte kvantitativt, det är inte allt som kommer in, men en stor del av det vill komma in. Men om man berättar för unga kvinnor att øh, de ska hålla op med att använda kosmetik eller låta bli att använda kosmetik, för annars kunne de få problem med att få barn om 10 år. Eller øh, gravida lyder till det här rådet, helt klart. De är toppmotiverade för det. Men annars så vill, øh, vill kvinnor, unga kvinnor, det är alltså viktigare vad som sker nästa weekend än vad som sker om 10 år. Och så sådan, sådan hade jag det också själv, och det har vi till en viss grad fortfarande. Sådana är, är vi inrättade. Hej Stefan, det är Åke Bergman på Miljökemi. Dina, dina värden på de fluorerade föreningarna, de här ytaktiva... Åke ringer mig en kväll om en sista omgång provsvar som just kommit. Nu är jag uppe i drygt hundra olika kemikalier i mitt blod. Ja, ska jag säga PFOS, det, är, så det här ämnet som, som används, det är och visande i tyger och ja papper för att det inte ska få fettfläckar och det ska trycka igenom fett och sånt där. P4C är högt, du ligger eh, faktiskt eh, i klass med, med amerikanska proven i det här fallet. Jag har alltså skyhöga värden av de här kemikalierna. Helt i klass med de högsta som Ett annat sånt här, har uppmätts. Hur har jag fått in mig dem? Var finns de? Everywhere! Everywhere. Every sample one could imagine taking anywhere in the world air, water, soil, human blood we will find these chemicals totally circumnavigating the globe. They are ubiquitous, they're everywhere. We use them for uh, because of their surface active properties. The fluorine atom itself has a very unique property it's very selfish with electrons so it pulls things in that tends to repel water and it repels lipid soil oils and so these fluorinated chemicals are unique in the whole world at being able to uh, repel water and repel lipids which make them useful for coating fabrics and carpets and paper it's nice to eat a hamburger uh, without having the grease go through the paper. And so we, we've become accustomed to those useful properties. The same properties that make them useful also lead to problems in the environment, in that these chemicals are spread around the world because the fluorine actually does impart uh, the ability to evaporate. They, they're much more volatile, they can fly very readily. But it also enhances their longevity, how long live they are in the environment. We, we refer to that as persistence. They're highly persistent. Some of these compounds will not degrade under any mechanism that we know of, won't under our lifetimes won't degrade at all. So they, in many ways, they redefine persistence. And certainly, you know, many of your viewers will have heard of persistent organic pollutants most of those like ddt and pcbs and the brominated diphenyl ethers last a year or 10 years or maybe 20 years these compounds we have no idea but, but much much longer than that but We have tidligere haft problemer med persistente stoffer med ddt og dioxin og pcb og som politikeren forbød helt tilbage 70'erne fordi de de ophobes i naturen og de ender i mennesker DDT blev i 1972 i Danmark. Äh, Nivåerna man hittar i människor är inte halverade ännu. Äh, och äh, man kan vara helt säker på att det är inte är något ute i och ute i naturen, som sådan. Det är in i djur och människor allt i idag. Men det är i stort sett inte fallet, är det. Men de nya stofferna, de perfluorerade stofferna är mycket, mycket mer persistenta än DDT. Så de kommer att här här för alltid runt omkring oss. They are uh, acting perhaps more on the immune system, or they are uh, acting to weaken cell walls because of their effect like a surfactant, like a soap. Uh, they may affect the cell wall's integrity. So, that effect it may be quite different from the flame retardants. What does it mean when you have both in your blood? I don't think anybody knows that. Det finns. Graviditeten upptar all evas tid, medan vi väntar på resultaten av hennes blodprover. Mina egna blodprover har gjort mig bekymrad. Jag försöker hålla dem ifrån mig. Jag är på sjön med min kompis Inge och fiska för att få en chans att tänka på annat. Det är ganska tomt i näten. Men när Inge får upp en lake kommer jag att tänka på en bild som fastnat i huvudet på mig och som jag inte kan glömma. Den föreställde en lake som hade dubbla kön. Den var tvåkönad. Det var professor Leif Norgren i Uppsala som visade den för mig. Bakgrunden till att de har den här dubbelkönigheten. Den har ju framför allt knutits till att det kommer ut p-pillerrester i vattnet. Men vi måste komma ihåg att det är inte bara p-piller som kan ge upphov till den här typen av förändringar. Läkemedel är väldigt potenta ämnen. Till skillnad från de allra flesta kemikalier så är de gjorda för att gå in i kroppen och påverka biologiska system. Det finns en risk i det. När de kommer ut i naturen så kan de också påverka andra organismer, andra djur. Läkemedlen kommer ju ut via avloppsvatten eller från avloppsreningsvattenverket som inte klarar av, och inte har, är inte byggda för att avskilja läkemedel. Så de kommer ju ut från ja, avloppsvatten. Det rinner ju avloppsvatten hela tiden ut i miljön, så det är en kronisk, ständig exponering. Av miljön för de här substanserna. Så från viset av fisk i västströmmen eller i sjön som inte är för långt ifrån västeflaten. Det spelar ingen roll om det persisterar eller inte. Det är en kontinuerlig flöda så det är alltid utsläpp. Vi hittar bland annat antiinflammatoriska läkemedel. Så som paracetamol, ketoprofen, naproxen som används dagligen. Men även antibiotika och antidepressiva läkemedel. Man kan säga att de här fiskarna har inte huvudvärk åtminstone. Det är jag så. Ja. Vi kom fram till att det var låga doser i de här vattenproven, men de låga doserna påverkade faktiskt immun och inflammationssvaren. Vissa läkemedel är så potenta att endast några få miljarddelars gram per liter kan vara tillräckligt för att det kan påverka till exempel fortplantningen hos fiskar. De nivåerna vi fann i Gråbo har man gjort försök med i Kanada och tillsatt till en hel sjö. Och där fann man att efter något år så försvann nästan fisken helt. Så det fungerade verkligen som ett p-piller för fiskpopulationen med några få nanogram, några få miljarddelars gram per liter av p-pilleröstrogen. Vi har arbetat med att se hur, hur groddjuren påverkas. Man ser dramatiska effekter. Eh, som De byter kön. Eh, de får allehanda missbildningar i sina könsorgan. De får sänkt eh, fruktsamhet och, och så vidare. Och detta sker vid koncentrationer som är mycket låga. Alltså. Ja, det vi har visat är att grodyngel som har utsatts för halter av p-piller och östrogen, som finns i vår miljö idag. Dels så byter hannarna kön så de blir honor, de utvecklar äggstockar istället för testiklar. Och sen de hannar som inte utvecklade äggstockar, de hade sämre fortplantningsförmåga. Ja, här ser man då ett exempel på hur det ser ut i vuxna hannar. Här är en kontrollhanne som har simmat i rent vatten som yngel. Och i testikeln, här är spermigångar, så är det här normalt då, följt med spermier som man ser här. Det här är en, en bild på en testikel från en hane som simmade i låga östrogenkoncentrationer som yngel. Och då I de här så ser man att det är alldeles tomt. Det saknas spermier. Ja, ska, jag säga. Eh, ska jag säga. Om du jämför Margots värden med mina, vad ser du då? Ja, alltså vad, vad jag ser då det är ju att eh, Margot har faktiskt ganska låga värden. Du har eh, två och en halv, tre gånger högre värden generellt. Och du ligger ju överkant överkant om man jämför med, med svenska också, kan man säga. Eh, när det gäller om man sen summerar alla de här och, och, och lägger till ytaktiva substanser, då, då kommer du definitivt upp i, i flera ppm. Vilket är, är parts per million och, och en, en ganska så, så rejäl koncentration. Men problemet är att vi, vi kan ju inte säga någonting om, om cocktaileffekten. Har du PCB, du har bekämpningsmedel, du har några flamskyddsmedel, du har de ytaktiva substanserna. Och hur samverkar de? Det är det, är det som man beskriver som cocktaileffekt. Cocktaileffekt är ju en lite populär betegnelse för effekter av att man blir utsatt för många olika stoffer samtidigt, alltså på den samma dag eller inden for den samma period, från många olika källor, från maten eller från luften eller från de ting vi omger oss med. Och Då använder man populärt beteckningen att det så kan ge cocktaileffekter. Mer vetenskapligt är the en beskrivning som används för situationer like många kemikalier cocktail, a cocktail of drinks. När det gäller hur kemikalier kan samverka så kan ju det ske i princip på ja, tre olika huvudsätt. kan man säga. Antingen fungerar de så att man kan lägga ihop deras effekter eller så motverkar de varandra så att man får en mindre effekt än av de enskilda substanserna var för sig. Eller så kan man få en synergieffekt så att en effekt förstärks genom att man har flera ämnen ihop. Och det här är ju ett område som är väldigt, väldigt relevant, Därför att vi alltid exponeras just för blandningar. Det finns ju inga människor som exponeras för en en kemikalie. Vi pratar liksom om tiotusentals olika ämnen, och vi har ändå bara lyft lite på locket. Vi vet inte någonting. Vi vet ingenting om cocktaileffekten. There's a large number of chemicals out there yeah. which are not fully toxicologically studied, and we know nothing about them. No. We are used to, in our daily life, på, that things work together. We have har gamle word, we have a Danish word, for example, that says, many, big, small, make a big OO. I, I think we're only just beginning to realize how important that cocktail effect is. It's extremely difficult to study. Uh, it's expensive, time consuming. But what the, what the animal studies, very carefully conducted animal studies, have shown is that when you take these chemicals at levels at which individual chemicals have no effect, then together they can have big effects. And again, the effects that we're talking about. That have been studied so far are on male reproductive development, so they will include this time window of vulnerability. Um, and the implications of that are enormous because it means that when you look at one chemical that we may be exposed to low levels of, and which is you may think this will have no effect, you can't look at it like that. You must say, what else are you exposed to? And how will those add up? So, we did a, um, uh, an essay, an experiment with cells, and we found that um, that was quite an astonishing finding. We find that when you combine the hormone, you saw, see an effect, but the hormonal strength can be enhanced considerably if you then also expose to a large number of chemicals, but at concentrations where each of them individually. Doesn't cause any effect. So you you move in a what we call dose additive way uh, from no effect on each of the chemicals to combining them and having a very large effect. So I think it's something that everyone is familiar with. If you go to the doctor, your doctor says, What else are you taking before I prescribe this, right? But we don't do that with the chemicals. Det som våra undersökningar visade var att när vi till exempel försöket där vi hade fyra stoffer i kombinationen, så undersökte vi också de fyra stofferna alene och fann en dosis där de inte gav någon effekt alene. Och så gjorde vi en kombination av de fyra stofferna, gav dem samtidigt och vi fick en klar och tydlig effekt. Rent faktiskt så var det så att en av de effekter vi såg det var att det var omkring 60 procent av handungarna när de var födda som hade misshandel av deras könsorganer. De misshandel vi har sett i våra det är könsorganer. Och Det är alltså delvis deras penis. Och Det man kan se det är att den faktiskt är fullständigt spaltad. Det är en parallell till det man ser hos pojkbarn som heter hypospati. Och det som också ger anledning till eftertanke, det är faktiskt att det ser ut som om det hos pojkbarn är en stigande höghet av hypospati. Därutöver har vi också sett att det hos några av de handskarorna också var en vaginal öppning, en skedöppning, In animal experiments, the first effects that we saw in animals was not cancer, but was um, effects in the reproductive system. And one of the effects was um, a type of feminization of male uh, mice. So, um, male mice got some characteristics of female. Min huvudinriktning var att studera beteende hos fåglar. Studera beteende hos fåglar som då hade, hade utsatts för kemikalier under embryonalstadiet. I en studie på vaktlar som vi gjorde för ett antal år sedan så kunde vi se att vaktlar som enbart hade utsatts för metoxyklor hade fortfarande ett normalt parningsbeteende. Men, men däremot en kombinationsexponering med PCB, så kunde vi se att varningsbeteendet var förändrat hos vaktulanarna. PCB kan påverka hjärnan. Led kan påverka hjärnan. Kvicksilver kan skada hjärnan. Vi vet inte hur man ska skadan skadorna exponeringen när det är lite Lead, a little mercury, a little PCB, a little dioxin. Does it keep building? Or is there a synergistic effect? Does it add one to the other? Maybe we'll be lucky and there'll be a negative effect, but I don't uh, think that's likely. There is some period.